Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de. Det pratas inte om pandemin längre. Covid-19, vaccinering, corona. Diskussionerna har liksom tystnat i fikarummen runt om i landet. Och i media, ja där är det knäpptyst. Även fast det visat sig att injektionerna, de så kallade vaccinen, var en total katastrof. Först var det 2 doser för ett fullgott skydd. Säkert och effektivt hette det då. Sen blev det 3 doser, 4 doser och så vidare. De var varken säkra eller effektiva. Men trots 100 000 fall av inrapporterade biverkningar till Läkemedelsverket och alla återkommande påfyllnadsdoser, så är det knäpptyst i media och runt om i samhället. Har vi glömt? Eller vill vi kanske glömma? I den här dokumentärserien så kommer du att få träffa några som aldrig kommer att glömma. Men först så tänkte jag att vi tar och friskar upp minnet lite. Vad var det egentligen som hände de där åren? Samtidigt så vill jag i likhet med mina ministerkollegor understryka att vi inte kan lagstifta fram eget ansvar och sunt förnuft. I en kris som den här så måste var och en göra sitt. Inte bara för att lagen säger det, utan för att samvetet säger det. Följ Folkhälsomyndighetens råd. Leta inte kryphål. Obstruera inte. Ursäkta inte slarv. Ta ditt ansvar och gör verkligen allt du kan för att minska smittspridningen. Nu finns det faktiskt ingenting att vänta på längre. Vaccinen är säkra, de är effektiva. Boka en tid så fort det går. Ta den för laget. Ta den för laget. Allt för laget. Ta den för laget. Ta den för laget. Allt för laget. Allt för laget. Och då återkommer vi till den otroliga vikten där att vara vaccinerad. Är man det så skyddar man både sig själv, sin omgivning och hälso- och sjukvården och därmed samhället. Man ska tänka att man stannar hemma om man har symptom som man inte smittar andra. Är man fullvaccinerad dock och utan symptom så kan man resa och man kan träffa sina nära och kära och man kan fira den jul som man har längtat efter. Vi kommer inte tillbaka till ett land och en värld som vi vill ha det, där vi kan träffas och kanske röra vid varandra och röra oss fritt om vi inte faktiskt alla vaccinerar oss. Jo, vi som jobbar med kommunikation vet ju att människor inte alltid tyvärr gör exakt så som de säger. Så när vi läste i januari och förstod att nu äntligen kommer vaccinet och många säger ju att de tänker ta vaccinet och vill, så är det ändå så att det är viktigt att väldigt, väldigt många gör det. Och då tänkte vi, kanske kan vi bidra på något sätt? Det var ungefär runt den här tiden när Kavla upp gick ut med sin kampanj som ett annat initiativ togs. Biverkningar av vaccin, offentligt forum, var en grupp på Facebook som i rekordfart fylldes av människor som ville berätta sin historia. Inlägg efter inlägg fylldes den med berättelser om biverkningar efter vaccinen. Myokardit, blodproppar, blödningar, konstiga stickningar och domningar och utslag, trötthet och influensaliknande insjuknanden med hjärndimma som inte gick över. Detta är bara några i raden av exempel om vad människor delade där. Och gruppen som kom att bli ett forum för alla som skadats av vaccinen
Ett ställe där man hittade andra som delade samma historia. Där man utbytte tips och erfarenheter. Ja, den begränsades efter att den uppnått 43 000 medlemmar. Idag finns det en hemsida där grundaren av gruppen delar ett av alla de här inläggen varje dag. Men det var alltså i den ursprungliga gruppen som jag träffade Per Olhans. Och nu ska han få berätta sin historia. Den här historien den börjar ju faktiskt när vaccinerna började marknadsföras för covid. Och mina föräldrar, eller framförallt min mor då, funderade på om hon skulle ta det eller inte. Varken mor eller far hade tagit vaccinet någon gång. De har aldrig haft influensan heller. Och mor har inte varit sjuk sedan 1948 eller något sånt där. Hon hade mässlingen, vad hon berättade. Så hon fattade inte varför hon skulle ta den här sprutan överhuvudtaget. Men sen har de ju då Falu-Kuriren. 2-5 sidor varje dag står det. Ta vaccinet, det här är farligt. Alla uppmanas att ta det. Sen lyssnar de på Radio Dalarna. Ta vaccinet. Det är viktigt att vi tar vaccinet, säger de på varenda nyhetssändning. Intervjuar folk då som är positiva till det här. Mellan nyhetssändningarna på radion så går de ut i samhället och pratar om det här med folk. Som naturligtvis då följer agendan och säger att men det är klart att vi ska ta det här. En del är så entusiastiska så att de kan inte ens vänta på att få den här sprutan. Att det ska gå så fort som möjligt. Sen slår de på Rapport på kvällen. Varenda dag. 10-15 minuter. Pandemi, covid, spruta, ta den, viktigt. Och så har de ju då folk som står där som intervjuas. Som bara säger en enda sak naturligtvis. Att alla ska ta den. Det står aldrig någon på andra sidan bordet. Och förklarar att det kanske finns lite risker med det här. Eftersom det har bara gått 6-8 månader efter att man har börjat ta fram det här vaccinet. Normalt tar det 8-10 år innan man godkänner ett vaccin. Ingen, varken i radion eller i tidningarna eller på tvn, tillåts stå på andra sidan och säga någonting annat än att det är klart att ni ska ta det här. Men mor hon försöker stå emot ändå. Men trycket blir till slut för stort. Så de bokar in det här då och tar första och andra sprutan i sommaren 21 blir det väl då. Runt juni någonstans där. Pfizer Comirnaty som den hette. Och de har ju då det här mRNA spike-proteinet i sig då. Och det är ju ett försöksvaccin. Det är ju ingen som riktigt vet med den där tiden hur det här kommer att sluta och vad det blir för effekter. Men man blir ju försäkrad om att det ska ju vara säkert. Och framförallt då äldre ska ju ta det här, säger man. För annars kan ni ju dö. Ni kan ju bli allvarligt sjuka och dö. Man skrämmer ju folk med det här. EU kan komma att godkänna Pfizer-vaccinet redan 23 december, meddelar EMA. Betyder det att Sverige kan vaccinera de första personerna på julafton? Jag hoppas det. Är det liksom bedömt? Men vi har ju sagt det att när vaccinet kommer till Sverige så ska vi se till att det når den del av befolkningen som är prioriterad, nämligen äldre på särskilda boenden. Och det är ambitionen. Okej, så det kan liksom vara på julafton? Vilken julklapp? Men jag tycker redan att trovärdigheten hos det här vaccinet är tillräckligt högt för det här vaccinet. Jag kommer absolut att ta det här vaccinet. Men jag tycker man har visat en hög effekt och man har inte identifierat några svåra biverkningar. Och om vi inte tar det här vaccinet, vad får det för konsekvenser för samhället? Ja, de konsekvenser det får det är ju att viruset fortsätter att kunna spridas mellan grupper utav människor. Vi kommer att få det svårare att lyfta restriktioner och den som är ovaccinerad kan dels bli sjuk själv men också föra smittan vidare till någon som är känslig och kan dö. När jag får mitt vaccin, som kanske är om en månad säger vi, då kommer jag ju, när jag har fått det och det tar ju några veckor, sen kommer jag ju leva som normalt och träffa vilka jag vill och göra vad jag vill och sådär. Och det kommer ju alla andra också som har fått vaccin.
Fortfarande är det dock många som avvaktar. Nu finns det faktiskt ingenting att vänta på längre. Vaccinen är säkra, de är effektiva, boka en tid så fort det går. De 2 första var okej. Det gick faktiskt bra. Men sen då så vart de ju bokade för den 3:e. Och den 5 november så fick mor och far den 3:e sprutan. Några timmar senare, min syster var och hälsade på då den helgen. Hon bor i Stockholm men var uppe den helgen. Då sa mor så här att det är någonting som inte stämmer. Det är någonting som inte känns som det ska. Och så gick det bara några dagar och så började hon glömma saker. Hon började sluddra, hon fick svårt att gå, motoriken fungerar inte. Och ett par veckor senare så var jag tvungen att åka in med henne till akuten här i Falun. Och de gjorde alla möjliga tester och hittade ingenting mer än en urinvägsinfektion. Aha, då är det den det beror på. Antibiotika och hemskickad med det. Veckan därpå, då var min bror in med henne igen, för då var det ännu värre. Och då var ju urinvägsinfektionen var ju borta. Och de gjorde alla tester igen och hittade ingenting. Vart hemskickad med orden att kontakta nu Leksands sjukstuga och boka tid för utredning. Så ska vi se vad det här är för någonting. Dit hann vi inte. För några dagar senare när jag hälsade på, då kände hon inte igen mig. Hon visste inte vad jag hette. Det var hennes son det här. Alltså. Nu har det gått ungefär 3 veckor sedan hon fick sprutan. Hon vet inte vad jag heter. De vet inte vem jag är. Hon kunde inte namnet på sin man som hon har varit gift med i över 60 år. Så då åkte jag in med henne igen då, den 2 december. Då har det alltså gått 4 veckor nästan då, sedan hon tog det här vaccinet. Och då blev hon inlagd. Och då hade hon inga minnen av hennes tidigare liv. Hon visste inte namnet på grannarna, på oss barn, på sin man. Hon visste inte var hon kom ifrån, var hon växte upp. Allt var borta. Så på 4 veckor hade hon blivit 100% dement. 4 veckor efter 3:e dosen så var hon inlagd och då började alla de här undersökningarna. Och hon låg på avdelningen mellan den 2 och 22 december. Ungefär i 2-3 veckor. Och man gjorde 2 hjärnröntgen, man gjorde datortomografi, man tog alla prover som finns och ingen kom med resultat. En av läkarna bad faktiskt om ursäkt. Alltså vi fattar inte vad det här är, vi är väldigt ledsna men vi förstår inte. Alltså omvårdnaden var ju bra. Personalen var ju fantastisk på avdelningen. Jag var där varje dag mellan 1 och 2 timmar. Så länge hon låg där under de där veckorna på avdelningen. De var ju jätteunderbara, men tyvärr hjälpte det ju inte. Hon var ju bara sämre och sämre. Vi fick besked då när hon förflyttades från Falun till Leksand. Samma dag fick vi besked om att de misstänkte Creutzfeldt-Jakob sjukdom. Det är galna ko-sjukan. Det är det som gör att hjärnan bryts ner. Och den är ju helt 100% dödlig. Och då övergick man ifrån vård till palliativ vård. Det betyder att man drog in näring och mat och allting utan bara försökte få ner smärtan då och sprutade in morfin helt enkelt. Och det tog ju bara några dagar så var hon borta. Men de här sista dagarna det var en fruktansvärd upplevelse med att hon låg ju bara med öppen mun, gråfärgade ögon, gurglade, skrek, ryckte. Och sista natten det var rena skräckfilmen för att det var så högt skrik så att vi kunde inte knappt vara i rummet. Vi fick lov att sätta in öronproppar. För att överhuvudtaget kunna vara där inne. Men inte ens det hjälpte. Så sista dagen då var det ju bara snabba andningar då. Och mer morfin. Och så somnade vi in på kvällen den 28 december. Dagen efter ringde läkaren när vi var där och tog adjö av henne då. På hennes rum i Leksand där hon låg att det var bekräftat Creutzfeldt. Och han hade aldrig hört talas om något liknande fall. Och ändå är han neurolog. Jag kom ju sen och pratade med han efteråt när vi har fått
när jag läst journaler och jag har tagit reda på en väldig massa om det här, att han inte tänkte anmäla det som en biverkning av vaccinet. Och jag frågade varför? Jo, för att det har ju aldrig uppstått förut. Nej, det är väldigt mycket som aldrig uppstått förut efter de här vaccinerna. Hon har ju den sporadiska varianten. Den sporadiska betyder att man får den via en transfusion, transplantation eller en injektion. Och det är 85% av alla som får Creutzfeldt. De får den varianten. 15% får den ärftliga och det har vi inte haft i familjen. Och sen finns det en där man har ätit dåligt kött från kor då. Men den har vi aldrig haft i Sverige överhuvudtaget. 1 på miljonen får det här. Samtliga är mellan 50 och 75 år. Ingen över 75 i Sverige har fått det någonsin. Förutom min mor. Att hon skulle få det där några timmar efter vaccininjektionen har jag räknat ut. Att det skulle vara en tillfällighet. Att man på den 313:e dagen efter man startade vaccineringen bland 3,7 miljoner människor som är över 50 år. Att det skulle vara en tillfällighet att hon får den då. Det är en chans på 1,24 miljarder. Och att hon då är dessutom över 80 år, då är oddserna ännu högre. Så att det är ju helt klarlagt att det är den här vaccininjektionen som har startat den här processen. I en svensk studie från 2008 gjord av Umeå universitet så kan vi se att när 1201 svenska sjukhusläkare tillfrågades om sin rapportering av biverkningar visade sig att bara ungefär 60% överhuvudtaget hade rapporterat en biverkan någon gång i sin karriär. I bästa fall rapporterades 1 av 10 allvarliga biverkningar. Det innebär att mörkertalet är större än 90% även då man bara ser till allvarliga biverkningar. Om man tar in alla typer av biverkningar är siffran ännu högre, säger Martin Bäckström, specialistsjuksköterska och handläggare vid Regionalt biverkningscentrum i Umeå. Anledningen till att läkarna inte rapporterar, det är för att om biverkningen är välkänd rapporterar läkarna sällan, även om utgången är allvarlig. Så om en patient till exempel får en hjärnblödning av varan och till och med dör, så rapporteras det sällan. 2010 stoppade svininfluensavaccinet Pandemrix efter att 60% av Sveriges befolkning tagit det och 4380 biverkningsrapporter inkommit. 77,4% av Sveriges befolkning har tagit minst en dos coronavaccin. Och antalet inrapporterade biverkningar till Läkemedelsverket, ja, det är uppe i över 100 000. Räknar vi sen med mörkertalet på 90%, och då är vi uppe i över 1 miljon. Läkemedelsupplysningen, Lumarna. Ja, hej, mitt namn är Tobias och jag har en liten fråga eller en fundering som jag har funderat över ganska bra tag nu. Det gäller det här, kommer du ihåg svininfluensan 2010 och den här vaccinet Pandemrix? Ja. Där var ju ungefär 60% av den svenska befolkningen som hann vaccineras med det. Och där inkom 4380 rapporterade fall av biverkningar enligt er hemsida. Och det stoppades ju där. Det var ju mycket biverkningar som narkolepsi och så som lyftes upp i media bland ungdomar och så vidare. Ja. Du kommer ihåg detta, va? Jag har inte jobbat själv med de frågorna, men Pandemrix är ju, och svininfluensan är ju känd för just narkolepsi och kopplingen till det. Vi har information på vår hemsida också. Ja, jajamän. Min följdfråga där då, det blir coronavaccinen nu. Där har då 77% av den svenska befolkningen tagit minst en spruta. Enligt statistik från Folkhälsomyndigheten och Läkemedelsverket. Och
Men skillnaden är att här har det inkommit över 100 000 inrapporterade fall av biverkningar. Nej, där kan jag inte hålla med dig om att det är inrapporterade 100 000 inrapporterade biverkningar. Det är ju misstänkta biverkningar. Det är inte så att, vi har ju information på vår hemsida. Du får gärna fortsätta, men jag vill gärna avbryta det. Att, nej, det är inte riktigt så det ser ut med 100 000 kopplade, alltså godkända eller bekräftade biverkningar, utan det är misstänkta biverkningar. Sen är det ju allvarliga biverkningar, det har det ju kommit in rapporter på och det finns information på vår hemsida. Absolut, men alla biverkningar som ni statistik för är ju misstänkta biverkningar. Det stämmer, ja. Ja, så även de som rapporterades in av Pandemrix. Det räknas ju också som misstänkta biverkningar i statistiken. Ja, det var det från början. Men sen var det ju så att det här med kopplingen till narkolepsi, och det är ju, man har ju vad som orsakar narkolepsi. Man har ju studerat det väldigt ganska djupt faktiskt, och det finns också mycket information på vår hemsida. Man kan inte dra paralleller där. Jag förstår vad du vill komma fram till gällande just säkerhetsaspekten av covid-19-vaccin, och du får jättegärna skriva till oss om du inte har gjort det hittills för att få svar på dina frågor gällande biverkningar. Det finns massvis med information på vår hemsida hur rapporterna har hanterats, och det är väldigt stor skillnad mellan det här och för 10 år sedan hur man hade koll på saker och ting. Så att jag skulle säga att man kan inte dra riktigt paralleller däremellan. Okej, men går man in på er hemsida och kollar så är det ju totalt sett över 100 000 misstänkta rapporterade biverkningar på de olika vaccinen. Och där kan du gå in i staplarna och statistiken och kolla vad det är för misstänkta biverkningar och vilka som är allvarliga och ja, precis. Och vilka som är allvarliga och hur många misstänkta dödsfall det är av de här vaccinen. Och jag menar, bara det att antalet är uppe i över 100 000 när 77% av befolkningen har fått det här. Borde inte någon sorts säkerhetsåtgärd ha tagits mot de här sprutorna? Det är min undran, för att vi kan faktiskt jämföra rakt av. Det enda som är skillnaden, det är att med Pandemrix så uppdagades det i direktsändning på TV4 med de här tjejerna som berättade att de hade fått narkolepsi. Det är väl det som har hänt. Men här har inte media rapporterat någonting om de här biverkningarna. Ja, jag förstår din fråga. Jag måste säga att just de här frågorna brukar vi vilja ha skriftligen. Det finns information om just hur biverkningsrapporterna har hanterats, hur dokumenterats. Det här är inget som bara pågår i Sverige, det pågår vaccinering i hela Europa har det gjort. Så att det här är ett samarbete med den europeiska läkemedelsmyndigheten. Man har ju haft väldigt bra flöde av misstänkta biverkningar till oss på Läkemedelsverket. Så att jag skulle säga att man har mycket bättre koll nu. Säkerhetsövervakningen är mycket bättre nu. Jag håller väl inte riktigt med i och med att det finns flertalet forskningsrapporter om myokardit, blodproppar, sådana här grejer. Ja, precis. Och det kan man få av själva infektionen också. Själva infektionen med covid-19 har ju också haft väldigt stora risker där folk har dött. Så att det här måste ställas mot varandra. Vad hade hänt om inte vaccinen hade tagits fram ens? Jag förstår att man är skeptisk. Det finns många som fortfarande är skeptiska mot det här vaccinet. Men vad hade hänt om vi inte hade vaccinerat oss? Ja, vad hade egentligen hänt om vi inte hade vaccinerat oss? Det kan ingen svara på. Det finns egentligen inga belägg eller någon grund för att ens ställa den här frågan. För ingen statistik, ingen forskning i världen kan bevisa vad som skulle ha hänt om ingen hade vaccinerat sig. Det är ett mantra som myndigheter, experter i TV, läkare och forskare tar till när argumenten tryter. Det används som ett medel för att rättfärdiga den största medicinska skandalen i modern historia.
Och jag har ju dokumenterat alltihopa. Dag för dag vad som har hänt, hur nedbrytningsprocessen har gått till. Jag har självklart anmält det här till Läkemedelsverket som en biverkning. Jag har fått bekräftelse på att de har tagit emot det. Och nu håller jag på att ställa samman en anmälan till Läkemedelsförsäkringen. Där man kan få ersättning då, men det är ju inte det som är det viktiga. Det viktiga är ju att det blir erkänt som en biverkningsskada av injektionen då. Och jag har ju följt det här med vacciner ända sedan de började. Mer eller mindre varje dag har jag forskat i det här. Vad innehåller vaccinerna? Vad finns det för risker? Vad finns det för fördelar? Allting. Jag har läst i princip alla rapporter som finns. Och kommit fram till att det här är ju ingenting som man ska ta bara för att man ska ta det. Man ska vara väldigt försiktig med det här. Och efter mammas dödsfall då, så då har jag forskat ännu mer och grävt ner mig i det här just när det gäller Creutzfeldt och neurologiska sjukdomar. Och jag har även lagt ut det i ett forum på nätet för biverkningar och fått jättemycket respons. Det är tusentals som har läst och svarat på det. Många har skrivit för egen del att de har råkat ut för liknande, alltså förvirrade symptom, och även många anhöriga som har exakt lika eller liknande symptom som min mor har haft då. Mors död från injektion till att hon avled, det tog 53 dagar. Creutzfeldt-Jakob tar i snitt 1 år innan man avlider. Det var en som skrev till mig privat, det är jättemånga som har gjort det då, och hennes mamma dog efter 27 dagar. Exakt samma följd fast halva tiden. Ännu fortare. Ja, sen finns det en ganska stor studie här av International Journal of Vaccine Theory, Practice and Research. Där man varnar för just den här kopplingen med mRNA och neurologiska sjukdomar och Creutzfeldt-Jakob sjukdom. Den här kommer jag självklart att skicka med till Läkemedelsförsäkringen, naturligtvis. Och det här visste man om redan i början av pandemin. Sen har ju nu Pfizer-rapporterna släppts. En del av dem. De ville ju inte att det skulle släppas förrän 2076. När vi alla är döda och borta. Varför kan man ju undra. Men nu har man ju via en dom bestämt att nu får man lov att släppa de här. Och då gör man då lite i taget. Och nu har man analyserat den första delen av de här papperna. Och då visar det sig att under de 3 första månaderna mellan 1 december och sista februari 19 till 20 så hittade man 1233 dödsfall i de här rapporterna som Pfizer har gjort via deras egna undersökningar. Det finns en film med Dr. John Campbell, en engelsman som är väldigt duktig på det här. Själv vaccinerad men väldigt objektiv till det här. Och han jämför ju den här rapporten med en skandal som är i storlek med Watergate. Du kan ta vilken skandal du vill, sa han. Det här är fruktansvärda siffror. Och det här visste man om, alltså för 2 år sedan. Det här. Och han är jätteförvånad över att det inte är journalister och tv och allt annat kastar sig över de här rapporterna. Och tar tag i det här och ställer folk till svars. För det här är ju en skandal som är enorm. Några långtidsstudier om biverkningar av dessa mRNA-vaccin existerade inte och existerar inte än idag. mRNA-vaccinen var ju som sagt hastigt framtagna och kom endast ut på marknaden tack vare ett så kallat nödgodkännande från både CDC och EMA. Trots detta och trots att forskningsrapporterna om biverkningar efter vaccinen började rulla ut på löpande band så tystades debatten i media ner. Och de få gånger man tog upp debatten så tog man det alltid till det extrema. Nästan som att man medvetet förlöjligade och flyttade fokus istället för att ta en saklig debatt. Ni har ju liksom alla andra hört en del myter kring det här. Kan ni berätta vilka de värsta myterna är och analysera dem? Vad har du hört, Sebastian? Oj, det var en intressant fråga. Värsta myter. Ja, det är ju... Man törs nästan inte repetera vissa av dem, men det är ju
allt från det här med mikrochip och så vidare. Men det är ju, alltså, vaccinen är här för att liksom skydda oss mot infektion. Och jag tycker att det är det vi ska fokusera på. Men sen förutom de här vanliga, redan kända biverkningarna så finns det naturligtvis också dels ett antal kända, mer sällsynta biverkningar. Det finns ett fåtal fall av akut facialis pares, alltså ansiktsförlamning. Och det finns även ett fåtal fall av anafylaxi och också överkänslighetsreaktioner som vi ser i de här inkommande rapporterna. Sen finns det också ett antal okända misstänkta biverkningar för det här vaccinet. Och det handlar bland annat om något fall av hjärtinfarkt, det finns magsmärta, diarré, ryggsmärta, olika utslag. Det finns ett par fall av sepsis, alltså en infektion då som påverkar hela kroppen och ofta gör att många viktiga organ inte fungerar som de ska. Det låter ju som väldigt allvarliga biverkningar som ni har fått in, eller misstänkta biverkningar ska jag säga, som ni har fått in rapporter om, trots att det är ju ett fåtal fall som ni har fått in. Finns det inte anledning att misstänka att det finst fog för oro? Det som är väldigt viktigt att tänka på här är, precis som du är inne på, att det inte finns något som helst fastställt orsakssamband mellan vaccinet och de här inrapporterade misstänkta biverkningarna i dagsläget. Sen är det viktigt att sätta de här siffrorna i perspektiv till hur många som faktiskt har fått vaccinet. Senast jag kikade på Folkhälsomyndighetens sida så var det ungefär 80 000 personer som beräknades ha vaccinerats. Och sen som vanligt så är det också viktigt att tänka på den stora nytta som det här vaccinet faktiskt ger. Det vill säga att det skyddar mot en potentiellt sett mycket allvarlig sjukdom och eventuellt även död. Till några biverkningar av vaccinet? Ja, de biverkningar man känner till, det är de här vanliga. Det är att det gör ont när man har sprutat in vaccinet. Det är, man kan få lite feber, man kan få lite huvudvärk, man kan bli lite trött. Och sen om man talar om riktigt ovanliga biverkningar, det är faktiskt ingen som har dykt upp som en sån där allvarlig ovanlig biverkning. Utan det är då de få då som kan få en sån här anafylaktisk reaktion, alltså de som har allvarliga allergier kan då reagera lite grann. Men de personerna vet ofta med sig om att de har reagerat på såna här tidigare. Redan en månad in i vaccineringen så blir Veronica Artursson, enhetschef på Läkemedelsverket, ifrågasatt av nyhetsankaret om det inte finns fog för oro när man redan sett okända allvarliga biverkningar såsom sepsis och hjärtinfarkt. Och cirka en månad senare, då står Matti Sellberg från Karolinska institutet. Matti, som hade en väldigt framträdande roll som expert på vacciner i medierna, står och säger att man endast har sett vanliga biverkningar såsom huvudvärk, feber och trötthet. Han nämner överhuvudtaget inte dessa okända allvarliga biverkningar som sepsis och hjärtinfarkt. Matti Sellberg ljuger alltså för svenska folket. Och det finns fler inkonsekvenser när det gäller just Karolinska. Karin Pettersson, en av landets mest kända förlossningsläkare på Karolinska, fick den 7 juni 2021 en fråga i direktsändning på TV4. Frågan löd: Det har ju kommit in en hel drös frågor som sagt. Första kommer från Cassie och hon frågar så här: kan vaccinet påverka barnet i magen? Om man tänker att man är orolig för att så att säga virus går över till moderkakan och gör barnet sjukt eller sådär, så finns det inga som helst anledning till detta, för detta är ju ingen virusvaccin utan detta är vad som man kallar mRNA-vaccin. Det är över 100 000 gravida bara i USA som är vaccinerade och flera studier är gjorda, och hittills har man inte sett någon effekt på fostret eller barnet. Ingen alls som är inrapporterad? Nej. Ja, det är ju otroligt. Vaccinet, alltså medicinen, den går inte över till barnet. Och det är väldigt viktigt att man förstår. För det finns en stor oro, och jag har respekt för det,
att kvinnor tänker att vaccinet skulle kunna vara dåligt för det ofödda barnet. Men så är det inte, därför att vaccinet passerar inte moderkakan och in till barnet. Gick man dock in på European Medicines Agency, eller EMA, och laddade ned produktbeskrivningen av Pfizers mRNA-vaccin Comirnaty, ett dokument på hela 438 sidor, så kunde man på sidan 16 läsa: No Comirnaty data are available on vaccine placental transfer or excretion in milk. Kortfattat på svenska: inga studier på om det överförs från moderkaka till barn existerar. Detta betyder att Karin Pettersson satt i direktsändning och ljög för det svenska folket. Som av en tillfällighet, när jag redigerade det här stycket, så hittade jag en artikel från den 20 mars i år, 2024. SVT skriver: förlossningschef på Karolinska uppsagd för grov illojalitet. Det stormar kring Karin Pettersson, chef för förlossningsvården på Karolinska universitetssjukhuset, som blivit uppsagd på grund av grov illojalitet mot sin arbetsgivare. I en utredning som gjorts på uppdrag av sjukhuset så konstaterades det att chefen handlat grovt illojalt mot sin arbetsgivare. Bland annat genom att inte anmäla bisysslor som genomförts på arbetstid. En bisyssla som anges är att hon har föreläst för läkemedelsföretag och tagit betalt privat istället för till sin arbetsgivare. Ja, huruvida Karin Pettersson föreläst på uppdrag av Pfizer, det låter jag vara osagt. Men jag tyckte att den här händelsen var anmärkningsvärd med tanke på omständigheterna. Man kan ju tycka att de som lyftes fram som landets experter borde ha haft koll på informationen. Den fanns ju exempelvis tillgänglig i Pfizers egna produktblad och dokument. Men mantrat som upprepades om och om i media, det var att det här är säkert och effektivt och att studier finns. Det finns inga risker för varken gravida eller någon annan grupp i samhället, mer än att du kanske får feber, huvudvärk och snuva. I Alice Olhans fall så är det Per som själv drivit utredningen om vad som egentligen hände, fastän det borde ligga i vårdens och myndigheternas intresse. Folkhälsomyndigheten påstår sig jobba för att främja folkhälsan, men när det kommer till skadorna av vaccinen så vill man inte ta något ansvar. Sveriges politiker, var är de någonstans? Var är panelerna, debatterna? Var är utredningen någonstans? Läkemedelsföretagen som utvecklat de här vaccinen, de gjorde det tydligt från början att de avskrev sig allt ansvar. Ja, nu är det ju så här att man ska ju anmäla det här. Är det ju tänkt. Det uppmanar man ju på Läkemedelsverkets hemsida och läkemedelsförsäljning. Anmäl vacciner. Ja visst, men varför ska jag göra det då? Jo, för att kanske bli avfärdad och negligerad. Så jag vet inte riktigt vad de ska använda statistiken till. Men nu håller jag på att göra ordningen en anmälan till läkemedelsförsäkringen. Och då vill de ju att man bara ska fylla i ett dubbelsidigt papper. Och sen ska de ta reda på om det berodde på vaccinet eller inte att min mor dog av Creutzfeldt. Men då är det ju så, då har jag gjort ordningen lunta. Dels så finns ju historien med. Sen finns det länkar till rapporter och professorer och läkare och allting, både filmer och i skrift i en mapp. Sen finns hela den här forskningsrapporten om vacciner och om mRNA och hur det påverkar bland annat Creutzfeldt-Jakob. Hennes journal med allting som står. Pfizers rapporten som vi pratade om här med över 1200 biverkningar och där det står om alla dödsfall som är den största medicinska skandalen det här, alltså de sista 100 åren enligt Dr. John Campbell. Det är jättestort. Den kommer jag skicka med
Och sen kommer jag då skicka med vad som händer i USA med de här militären och alla deras ökade biverkningar som finns här. Så det blir en ganska tjock lunta. Så att de ska ju få någonting att bita i alla fall. Men om det fungerar eller inte, det vet jag inte. Alla de här som jobbar på Läkemedelsverket eller Läkemedelsförsäkringen, de kommer ju från medicinsk industri. Och de är ju betalda via dem. Så att jag tror ju att det är svårt att få en opartisk utredning i det här. Men de ska i alla fall få lite motstånd om de tänker avfärda det här. Alltså som vilken Kalle Karlsson som helst som skickar in en biverkning. Men jag hoppas att jag får ett positiv respons på det i alla fall. Men jag uppmanar alla att engagera sig i det här. Så att liksom av respekt för de som mår dåligt och har fått livslånga men av det här. Så engagera er i det, ta hand om era anhöriga och driv det här vidare. För att det här är en stor skandal. Det kan jag säga. Vad var det egentligen som hände de där åren? Jag skulle väl påstå att frågorna är fler än svaren. Och att någon bör stå till svars. Man uppmanade folket att ta vaccinet av solidaritet. Var finns den där solidariteten nu? För alla människor som drabbats av biverkningar och fått sina liv förstörda. De som aldrig kommer att glömma. Men är det möjligt att få fram ett vaccin som inte har några biverkningar? Alltså själva vaccinet går ju ut på att påverka kroppens immunförsvar så att det står emot sjukdomen. Så att jag är inte säker på att det går att få något som är helt fritt från biverkningar. Däremot om många av oss ska vilja vaccinera oss, då måste det ju vara väldigt ovanligt med allvarliga biverkningar. Annars så går det ju inte. Det kommer en till fråga om vaccin och jag tycker att det här är ändå någonting som jag ofta hör. Det står så här, vaccinet för svininfluensa kom ut väldigt snabbt och efteråt fick vissa biverkningar och sjukdomen narkolepsi. Det kan väl även hända med vaccin för covid-19, för det har ju också kommit till på väldigt kort tid. Vad säger du om det, Matti? Ja, narkolepsi håller jag för ytterst osannolikt, därför att där orsaken att svininfluensa, dels virus i sig, virusinfektionen kunde trigga narkolepsi. Och då innebär det också att den delen av virus som var med i vaccinet, när man fick det och blev tillräckligt immunstimulerad, kunde det trigga samma sak som en virusinfektion gav. Det vill säga hos ett ytterst fåtal få narkolepsi. Just den tror jag inte på här. Sen ska man aldrig säga att det inte kommer några ovanliga biverkningar. Det kommer att komma kanske när vi har vaccinerat miljontals. Men det får vi vänta och se. Men nu kommer vi komma ihåg ändå att vi var ju i mars de första vaccinerades. Och sen så har man börjat vaccinera mer och mer och mer och mer. Så vi har ju en ganska lång uppföljningstid och än så länge ser det väldigt bra ut. Men om jag skulle ställa frågan till dig så här, kan du garantera att det inte finns några biverkningar? Och det är egentligen ett vetenskapligt svar på det mesta skulle jag säga. Ja, att man inte vet. Nej, men så kan man inte uttrycka sig. sig. Den som garanterar att det inte är några biverkningar har inte rätt. Om vi tar och backar tillbaka lite då. Vad säger egentligen vetenskapen? Jag lyssnar på vetenskapen. Jag lyssnar på forskningen och experterna. Det här är ju också mantran som man hör upprepas gång på gång. Problemet är bara att när det kommer till de här sprutorna så existerar det inte vetenskapen. Det fanns inga långtidsstudier om dess effekter och biverkningar. Utan det är de vi ser rulla ut nu. Och det är därför denna så kallade vetenskapen som förmedlades förändrades från dag till dag. Den förmedlades från WHO till Folkhälsomyndigheten, till politiker och experter i tv, till regionerna och slutligen till dig. Ofta hann man inte ens med. Vilket visade sig få ödesdigra konsekvenser. Som i fallet med Pontus,
som fick Modernas vaccin trots att det officiellt hade stoppats för just hans åldersgrupp. Eller som i fallet med Nicholas. De båda dog till följd av komplikationer med direkt koppling till Modernas vaccin. Det var nya bud dag efter dag. Över 95% effektivt blev snabbt till effekten avtar till 78% och fler doser. Vaccinet ger fullgott skydd blev till vaccinet stoppar varken insjuknande eller smittspridning. Effektivt mot delta blev endast 39% effektivt mot delta. Vaccinet är bättre än egna antikroppar blev till antikroppar ger långlivat skydd. Och så här såg det alltså ut, dag efter dag. Man visste alltså inte. Och det är därför som något säkert och effektivt kunde förvandlas till en total medicinsk skandal. Jag åkte till Stockholm för att träffa överläkare Sven Roman. Han är specialist inom barn- och ungdomspsykiatri och en av alla dem inom vården som höjde röd flagg tidigt under pandemin. Sven startade läkaruppropet som en respons emot alla restriktioner och senare även massvaccineringen. Sen i början på mars så sprider sig en epidemi, så sprider sig den här hysterin även till beslutsfattarna i varenda europeiskt land. För plötsligt ska man tillämpa lockdown. Och jag tänkte direkt, men hallå, det här är ett luftvägsburet virus som muterar hela tiden. Det är fullständigt omöjligt att stoppa. Det går inte att stoppa. Vi har aldrig gjort det här i världshistorien. Så där började jag ju undra, vad är detta som händer? Sen så ändrade sig plötsligt det land som kanske har varit bäst på att bekämpa infektionssjukdomar i världen, Storbritannien. De sa precis som Sverige, vi ska inte införa lockdown, men de gjorde precis som grannländerna. Så plötsligt var Sverige det enda landet i västvärlden som inte införde lockdown. Och det tycker jag var fantastiskt. Och jag hyllade Anders Tegnell och jag hyllade svenska politiker som var eniga. Jag gick med i en fanclub på Facebook för Anders Tegnell. Det var 80 000 följare där. Jag tyckte det var så fantastiskt. Och sen, någonstans september, oktober 2020, så faller ridån. Anders Tegnell, Folkhälsomyndigheten, svenska politiker gör en kovändning. Så plötsligt ska vi införa ansiktsmasker. Det görs då vid jultid i tunnelbanan och på stora allmänna platser. Fast Anders Tegnell några månader tidigare sagt att det finns inget vetenskapligt stöd. Och det hade inte kommit någon ny studie. Och sen från slutet på december så är det bara propaganda för vaccinen. Så svenska politiker och myndigheter har plötsligt blivit handlaggare åt de stenrika läkemedelsbolagen. Och som ett mantra säger man ingenting annat än att dessa vaccin är säkra och effektiva. När man redan kunde se i studierna som gav villkorligt godkända att de var allt annat än säkra och effektiva. Alla de 3 vaccinerna vi har på plats och även de vi kommer att få på plats är väldigt effektiva och skyddar väldigt bra mot covid-19. Det är, även jämfört med andra vacciner vi har så är det här väldigt bra vacciner och även de sista datan som precis publicerades från Israel talar för en väldigt hög skyddsnivå på den här typen av vacciner som vi egentligen ser med ganska få vacciner som vi ger till den här typen av sårbara grupper. Så här finns ju en fantastisk möjlighet att påverka fortsättningen av den pandemi vi befinner oss i. Så här lät det alltså i början. Det var över 95% effektivt, sa man. Men var kom den där siffran ifrån? Jo, denna siffran var baserad på relativ riskreduktion. Tittade man på den absoluta riskreduktionen så var siffrorna inte alls lika säljande.
Risken att smittas med covid som vaccinerad med Pfizers vaccin låg på 0,04%. Och risken att smittas som ovaccinerad låg på 0,80%. Det här är ju ganska låga siffror. Och det är här den relativa riskreduktionen kommer in. Om man tar 0,04 delat med 0,80 så blir det 0,05. Från siffran 1 drar man då av 0,05, vilket då blir 95%. Vilket också betyder att 142 personer måste vaccineras för att potentiellt skydda en person från att smittas. Men i verkligheten gav alltså Pfizers vaccin ett 0,7% starkare skydd mot att smittas med covid jämfört med den ovaccinerade kontrollgruppen. Och Modernas gav 1,1%. Detta var den absoluta riskreduktionen. Men dessa siffror hade ju inte sett lika fina ut i tidningarna. Och många kanske hade tänkt ett varv extra innan man tog vaccinet. Ta vaccinet du också. Både första och andra dosen. Det är viktigt för att skydda dig själv och för att skydda andra. Den här pressen var enorm ifrån alla håll och kanter och man skulle alltså vaccinera sig av solidaritet för att skydda de sköra och de äldre. Och hur gick det med det då? Tittar vi då på skillnaden mellan vaccinerade och ovaccinerade så finns det ingen skillnad längre utan det är väldigt, väldigt lika kurvor. Det är ungefär lika hög risk som vaccinerade som ovaccinerade att smittas med covid-19. Tittar vi på antalet avlidna per vecka så är det fortsatt relativt lågt. Det är ungefär 30-40 per vecka. Här går det nästan inte att se när staplarna är så låga hur många som är vaccinerade och ovaccinerade. Men där är det så att det är fler vaccinerade som avlider med covid-19 än ovaccinerade. Och det handlar framförallt om att de som avlider med covid-19 nu, det är de som är allra skörast. Där vaccinationen inte hjälper. Utan även en mild sjukdom kan då leda till att man helt enkelt avlider. Så argumenten om att majoriteten måste vaccinera sig för att skydda riskgrupper faller här platt. Vaccinen stoppar varken smittspridning eller insjuknande och död. Tittar vi då på hur många som behöver IVA-vård som har covid-19 så ser vi att det också ökar. Som jag sa i början av presentationen. Här kan man också tydligt se bara på antalet att det är fler. Det var 70% av de som lades in på IVA förra veckan var ovaccinerade och 30% var vaccinerade. Och gör man då så att man gör om det här till att titta på jämför med hur stora grupperna är så blir skillnaden än tydligare. Där det är väldigt, väldigt tydligt att har man valt att inte vaccinera sig då har man en mycket högre risk att hamna på IVA. Den är 11 gånger högre som ovaccinerad mot vaccinerad. Och det är också så att medelåldern skiljer sig åt mellan de här grupperna. Bland de ovaccinerade är medelåldern 54 år och bland de vaccinerade är medelåldern 68 år. Så att det tyder också på att det är en stor skillnad här i behov av IVA-vård. Och att det är olika grupper det handlar om. Problemet med den här statistiken från Folkhälsomyndigheten är att den är grovt missvisande. De räknade nämligen personer som ovaccinerade ända fram till 14 dagar efter andra dosen. Detta är något som Svenska intensivvårdsregistret var tvungna att poängtera. Då de räknar på ett annat sätt. Om spruta är given eller ej. Så även här förskönade man statistiken till fördel för de vaccinerade och gav en missvisande bild av verkligheten och läget. Folkhälsomyndigheten har i efterhand plockat ner de här rapporterna. Så hur kan vi överhuvudtaget veta vilken statistik som stämmer idag? Hur var det med den där IVA-statistiken då? Vi fick ju höra att IVA är fullbelagt. Det är värre än någonsin. Men var det verkligen det? Går vi in och tittar på statistiken hos intensivvårdsregistret så kan vi se att under 2020 var det totalt 44 539 rapporterade vårdtillfällen. Med in- och utskrivna menas
patienter som kommit in för vård och antingen tillfrisknat eller avlidit. Tittar vi sen på statistiken från 2019, året innan, så finns där 46 023 rapporterade in- och utskrivna. Det var alltså 1484 fler än under den värsta fasen av pandemin. Hur går detta ihop med vad vi fick rapporterat från myndigheter och media? Men om man då är orolig, det här är ju helt nya vacciner, vi har inte sett dem förut och så. Man är kanske orolig för biverkningar. Hur ska man tänka där då? Varför ska man ändå ta sprutan? Ja, då ska man ju tänka så här, vad innebär en risk egentligen? Vad är det för risk? Och nu har vi vaccinerat kanske 100,000-tals. Och vi har inte sett några riktigt allvarliga biverkningar ännu, utan vi har sett vanliga vaccinbiverkningar. Så att sen när vi går ut och börjar vaccinera stora allmänheten och vi talar om miljontals doser, då kanske vi tittar på biverkningar på 1 på 100 000 eller 1 på miljonen till och med. Då talar vi om mycket ovanliga biverkningar som kanske, det finns ingenting som garanterar att det inte är mycket allvarliga biverkningar som är så pass ovanliga. Men vad är det vi gör i vårt vanliga liv där risken att få en allvarlig biverkning är oändligt mycket större? Va? Alla kastar sig ut för en skidbacke, alla åker cykel, alla springer fram och tillbaks. Det funderar vi inte så mycket över, utan det är en del i de riskerna är vi villiga att ta. Du ska nu få träffa Emma, vars liv har vänts upp och ner efter de här sprutorna. Och jag kan nog med säkerhet säga att det finns nog ingen där ute som hade tagit den här risken hade man varit medveten om konsekvenserna. Hej Emma, halloj. Hej. Jag är väldigt ostadig så att jag förstår. Ja. Men det är som vanligt. Ja, du har vant det nu kanske. Det är så här varje dag så det är ju liksom inga konstigheter. Nej. Jag kommer in, ja. Tackar. Här har du mina fika brålock. Ja. Och det här är också någonting som du har fått vänja dig vid. Yes. På senare år. Mm. Ja. Jag har inte riktigt så jag hade tänkt. Men det var så det blev. Ja. Behöver du hjälp upp eller så? Ja, men jag går i slow motion bara. Så går du först så kommer jag efter dig. Ja. Gör vi så. Tackar. Och så har ni en trapp det första ni har när ni kommer in med. Ja. Men jag ser det som en utmaning. Man måste hålla igång. Ja. Jag tog ju då Pfizer, andra sprutan hösten 2021. Och jag hade egentligen inget så att för mig var det ganska självklart att jag skulle vaccinera mig. Delvis för att då var det ju väldigt mycket om att man skulle göra det för andras skull. Och min mamma är sjuk och då ville jag delvis göra det för hennes skull. För att vi skulle kunna umgås och sen även för att kunna få vara med på jobbet. Att kunna få vara på kontoret. Så att, nej men jag tvekade aldrig på att jag skulle ta vaccinet egentligen. Så att jag var ju till och med stolt över att vi fick en tid. Så snabbt både jag och min sambo då. För då tog vi den på semestern, så att var det så att vi fick de här vanliga biverkningarna så behövde vi inte ta någon sjukdag, utan då kunde det lösa sig genom det. Och sen så ringde jag även till min chef för att jag var så nöjd över att jag hade fått en tid. Men vi tog vaccinationen och först fick jag ju det här vanliga biverkningar. Man hade lite ont i armen, jag hade feber. Men det satt ju bara i 2 dagar och det var ju liksom inget konstigt. Det var ju nästan att man räknade med att få det.
Men sen så tog det ju bara några dagar, ungefär en vecka, så kom ju alla de här konstiga symptomen. Och det var som att jag vaknade upp en dag och så var det bara att allting hade vänts. Jag märkte att jag kunde inte styra min kropp som jag själv ville. Jag hade en jättekonstig huvudvärk. Jag kände mig trög i huvudet, eller hur jag ska förklara det. Jag märkte att jag var väldigt känslig för ljud och ljus. Och det som var det mest jobbiga, det var väl att jag hade och har fortfarande en typ av yrsel. Som är nästan som det är en blandning av yrsel och sjösjuka som jag har hela tiden när jag är uppe. Och det är nog det som påverkar mest. Att jag jag kommer aldrig ifrån den. Den är där varje dag. Och sen så det var ju det. Alltså jag gick ju från att vara en helt frisk, aktiv 34-årig kvinna till att helt plötsligt så var jag helt beroende av andra människor för att jag skulle få vardagen att funka. Jag blev ju... Jag uppsökte ju då läkarvård för jag förstod inte vad det var som var fel. Det var så mycket konstiga symptom och det fanns liksom ingen logisk förklaring, så att jag började ju fundera på om jag kanske hade borrelia. Liksom. Det kändes ju ganska logiskt med tanke på alla de här konstiga symptomen som jag hade. Och jag tog mig ju ner till då det större sjukhuset i den här regionen och de började ju ta alla möjliga tester och jag hamnade på neuro- och strokeavdelningen. Och det var ju också i de här coronatiderna, så att jag var ju helt själv. Jag fick ju inte träffa mina anhöriga eller någonting, så att jag låg ju där själv och var helt... Jag visste ingenting, jag visste inte vad det var som var fel på mig. Vaccinet kommer ju in i precis hela kroppen och cellerna där det kommer in blir spikproteinfabriker. Va? Så man kan få symptom precis överallt. Och kommer in i hjärnan, då går det inte att ta bort det. Därför att immunsystemet kan inte arbeta i hjärnan för att vi klarar oss inte utan våra hjärnceller. Va? Så då blir det väldigt ödesdigert. Så att det finns ju mycket av olika former av hjärndimma eller demens, degenerativa sjukdomar, antiinflammatoriska tillstånd, autoimmuna sjukdomar, alltså menar jag, autoimmuna sjukdomar. Ulf är en av dem som fått en autoimmun diagnos i samband med sprutan. Det här är hans historia. Den 23 juni så fick jag vaccinet Pfizer, min andra spruta. Den 20 juli på morgonen så vaknar jag upp på morgonen och känner att jag inte vet var jag är, vilket år det är, vilket datum det är. Varför allting är. Jag är totalt förvirrad. Jag har panik. Och väcker min fru och frågar. Väldigt massa förvirrande frågor. Vilka mina barn är. Och jag trodde att året var 1989 när jag vaknade på morgonen. Enorm ångest faktiskt. Det var väldigt, väldigt förvirrat. Det gjorde att min fru skjutsade mig till sjukhuset. Sen blev jag frisk. Som jag har förstått det. Vissa saker som jag säger kan vara lite fel i tidsperspektiv. Därför att jag inte kommer ihåg. Eftersom mitt minne inte funkar. Men så åker vi hem. Och så insjuknar jag igen. Och tappar det helt och hållet.
och ber min fru skjutsa mig till psykakuten. Jag kommer in till vanliga akuten tror jag till att börja med. För första gången så trodde man att jag hade drabbats av en tillfällig minnesförlust liksom. Medan andra gången så förstod man att det här var allvarligare då när jag kom in. Så jag hamnade på psykakuten helt enkelt. Och där blev jag liggande. Jag tror att det var ungefär en vecka som jag låg där. Man gjorde en massa tester till förbannelse faktiskt. Man mätte hjärnan och hjärnaktiviteten och till slut så kommer man fram till att det förmodligen var en stroke, trodde man. Att vi hade haft en blödning då på någonting som heter hippocampus. Det är där närminnet sitter. Men de tyckte det var konstigt, läkarna, för att det är väldigt ovanligt att man skulle få en stroke på bara just det området. De har aldrig varit med om det tidigare. Så man gjorde mer noggranna röntgenundersökningar. Och när man gjorde det så hittade man ingen skada alls på hjärnan. Hjärnan var helt intakt. Men fortfarande var det så att mitt minne inte fungerade. Just nu så ligger diagnosen på autoimmun encefalit. Det innebär att jag har en infektion på hjärnbarken som inte vill ge med sig helt enkelt. Som man inte vet hur man ska bota. Så det kommer och går också. Den blir värre och ibland så blir det bättre. Och så det lever jag med nu. Ett minne som inte funkar. Jag kommer att ha glömt att vi har träffats om 3 timmar om jag inte antecknar i min bok. Och det är såklart ett enormt handikapp. Vad är egentligen ett mRNA-vaccin då? Ja, det är kanske inte vad det låter som. Det är nämligen inte baserat på exempelvis ett försvagat virus som kroppen och immunförsvaret reagerar mot. mRNA är en helt ny typ av teknik eller teknologi som baseras på en syntetisk kodsekvens med instruktioner som dina celler läser och reagerar på. Enkelt förklarat så stoppar man alltså in en bruksanvisning i form av mRNA i en lipid-nanopartikel som levereras genom vaccinet till cellnivå. Där packas bruksanvisningen upp och instruerar dina celler att producera ett protein. I detta fall ett spikprotein. Det är första gången som den här teknologin används på människor. Det existerar som sagt inte några långtidsstudier om dess effekter och biverkningar. Normalt sett pågår dessa långtidsstudier under flera års tid innan ett vaccin kommer ut på marknaden. Och då under kontrollerade former med strikt bevakning på de olika kontrollgrupperna. Men långtidsstudierna av dessa mRNA-vaccin, de pågår ju i detta nu under inte alls så kontrollerade former. Detta är alltså inte ett klassiskt vaccin, vilket många kanske tror. Men frågan är om lika många hade tagit det om man hade kallat det något annat. Det är en helt ny verkningsmekanism. Och när man gjort studier på mRNA tidigare, då har i princip alla försöksdjur dött. Tekniken är att vaccinet tränger in i kroppens celler och har med sig en mall för att man ska tillverka spikprotein. Så då får man cellerna att göra det och sen spruta ut spikprotein. Och då är tanken att immunsystemet sätter igång och reagerar på något som är främmande. Och man tar kål på det som är främmande. Och så småningom efter några veckor så skapas det antikroppar som kan binda till spikproteinet och som då, om man får smittan igen, så kommer de där antikropparna genast. Men utöver det här så är det ju förmodligen, får man beteckna det som genteknik. Man har gjort studier på leverceller men bara en cellinje, så den är liksom tagen från kroppen.
Och då ser man att det kommer in i DNA, alltså i genomet i arvsmassan. Man har inte kunnat göra studier ännu på människa och direkt på levercell, men det finns alltså misstankar om att det här påverkar. Och själva tekniken där man ju går in och påverkar hur någonting produceras av en cell. Det här bör betraktas som genbaserat och då är det mycket striktare regler för att godkänna. Men man ska veta att studierna är alltid förskönande. Och problemet vi har idag, det var ju det jag började då genomskådade för snart 15 år sedan. Det här med hur läkemedelsbolagen hade kontrollen. Vi har inga tillsynsmyndigheter som är opartiska. Läkemedelsverket i Sverige finansieras till 70% av industrin. Och det var som jag sa tidigare. EMA, Europeiska läkemedelsmyndigheten, finansieras till 87%. Läkemedelsmyndigheten i Storbritannien till 86%. Den i USA den ligger på runt 65%. Va? Det är inga myndigheter. Det är ungefär som att McDonalds skulle säga ät hamburgare till frukost, lunch, middag. Du kommer må jättebra av det. Och så gör de en utvärdering. Ja, här ser vi har utvärderat det här. Det är jättebra. Min spontana reaktion blir, hur många känner egentligen till det här? Att Läkemedelsverket är till 69% finansierat av industrin och hela 92% i fallet med EMA. Det här betyder ju att dessa myndigheter inte kan vara opartiska. När mer än hälften av nästan 100% av intäkterna till EMA kommer ifrån läkemedelsbolagen. Det blev en som himla jättekontrast från mitt tidigare liv. För jag var en frisk, lycklig, aktiv person som såg fram emot att liksom giftermål. Vi skulle ha vårt första barn, var tanken i alla fall. Till att jag helt plötsligt lever med en väldigt massa jättejobbiga symptom. Som nu då, ja det är nästan 3 år senare, har jag fortfarande allt det här. Och det är ju, jag har hjärntrötthet, jag har insomnia, vilket innebär att jag kan inte sova om jag inte tar sömntabletter. Jag har skakningar och ryckningar som jag inte kan styra över. Jag får kramper. Och det kan liksom vara i någon kroppsdel en stund. Eller så får jag fulla krampanfall. Och de värsta har ju hållit på av och till upp till 1 timme. Jag krampar och hela kroppen drar ihop sig som ett dragspel. Alltså jag ligger i fosterställning och är helt låst. Och jag känner ju allting, för det är ju det som är skillnaden med det som jag har och att typ ha epilepsi, för att då är du inte medveten, men jag är ju medveten hela tiden. Och det gör så fruktansvärt ont överallt, för hela kroppen krampar och det känns som att kroppen ska ge upp för att det gör så fruktansvärt ont. Jag har ju hjärtrusningar vid... Ja, det kan komma när som helst. Jag kan sitta helt stilla och inte göra någonting ansträngande överhuvudtaget. Och helt plötsligt så sticker bara hjärtat. Och det känns som att jag håller på att få... Som det ska hoppa ut ur bröstkorgen på mig. Det har blivit att jag behöver hjälp i min vardag för att få den att funka. Jag kan inte jobba och göra rätt för mig och leva det där normala livet som vi alla andra tar för givet. Bara en vanlig dag. Jag saknar en vanlig dag. Och det behöver inte ens vara något märkvärdigt, utan en dag utan problem. Att kunna bara gå ut och ta en vanlig promenad utan att behöva ha rullator eller elektrisk rullstol eller någonting. För det är ju så. Sen det här hände så... Jag var ju väldigt aktiv med att jag gick på tid promenader. Nu kan jag inte gå en vanlig promenad.
jag vågar inte gå ut själv för att även om jag har rullstolen eller om jag har rullatorn så helt plötsligt kan jag få ett stort krampanfall. Och då vill inte jag vara själv. För det är jobbigt redan som det är. Att jag gick från att ha ett jättestort socialliv och var liksom en människa som var i centrum till att jag har blivit en människa som har dratt sig undan för att det är egentligen att jag lägger krokben för mig själv för att jag valde själv att ta avstånd från folk för att jag vill inte vara en belastning och jag är inte bekväm i den här sitsen som jag är nu. För det är inte den Emma jag vill vara. Så att det här har ju hämmat mitt liv något oerhört mycket och som sagt det är ingen som vet hur vi ska lösa det här problemet. Det är ingen som kan säga till mig exakt vad det är som har gått fel. Utan jag har ju fått förklaringen att min hjärna och mitt nervsystem samarbetar inte, de synkar inte. Och därav får jag alla möjliga konstiga symptom som ingen kan förklara. Ja, min vardag blir ju väldigt strukturerad för att jag överhuvudtaget ska kunna fungera. Jag skriver ner allting och spelar in saker, tar kort på allting för att jag ska komma ihåg helt enkelt. Vissa saker fastnar, vissa saker fastnar inte. Jag är en belastning för mina nära och kära såklart hela tiden. För jag måste fråga dem och i vissa lägen kan det ju vara allvarliga saker som, det kan ju vara allt ifrån att jag glömmer att släcka ett ljus till att jag glömmer att hämta barnen på skolan liksom, om jag inte skriver upp det då. Så allting måste planeras in i minsta detalj för att jag ska kunna leva ett normalt liv helt enkelt. Det har ju varit en oerhört sorg också att inte minnas saker är ju det är ju jättesorg. Det är ju som att leva i intet faktiskt. De skulle helt uppriktigt. Jag har gråtit oerhört mycket över det. Och tidigare så jobbade jag ju som regissör och fotograf och jobbat mycket med teater och film och sådär. Och det är ju helt omöjligt. Så som min hjärna funkar nu. Tyvärr. Både Emma och Ulf möter ett motstånd från vården när det kommer på tal om deras symptom kan bero på vaccinet. När det borde vara tvärtom. De här preparaten är helt nya och det är första gången de testas på människor. Man borde kasta sig över för att vilja utreda om det finns en koppling. När de själva sen säger då att de inte kan hitta vad det är som är fel och de ska sluta utreda. Och jag då tar upp att, för de frågade ju mig flera gånger, vad gjorde jag annorlunda i mitt liv när jag blev sjuk? Och det enda annorlunda jag gjorde, det var ju att jag tog vaccin. För att vi hade som sagt semester. Allt var strålande, solsken och luktade gott. Allting var jättebra. Jag mådde inte dåligt på något sätt och hade inga fysiska problem överhuvudtaget och inga underliggande sjukdomar liksom. Så att där vändes det upp och ner. Och när jag då har försökt att ta den dialogen med sjukvården så har det ju varit väldigt blandat. Vissa har ju verkligen totalt varit att nej, det kan absolut inte vara vaccinet. Det här måste bero på något annat. Och när jag frågar då, men vad är det istället då? Ja, det vet de inte. Jag trodde ju inte själv på att det skulle vara vaccinet till en början. Utan jag var helt övertygad. Jag litar ju på läkarkåren såklart. Och jag vill egentligen inte smutskasta någon läkarkår överhuvudtaget. Utan det här är ju snarare... De litar ju på de rapporter de får från medicinindustrin. Så jag kan förstå dem också. Men ju längre tiden har gått efter min diagnos, eller alla mina diagnoser så att säga, så har jag ju sett osäkerheten och jag har sett att läkarna skruvar på sig för att de inte kan ge mig ett svar på vad det är jag har drabbats av.
Eftersom det är ingen annan som har drabbats på det här viset så är det ju såklart svårt för dem. Och när jag ställer frågan idag, till skillnad mot i början, om det kan bero på vaccinet, så är de väl tudelade i den frågan. Man kan inte längre säga nej, utan man säger egentligen ingenting om det. Och det är väl rätt också, för att det måste ju fram bevis för att man ska kunna säga att det beror på vaccinet. Och de bevisen tror jag inte är så lätt att få tag på. Nej. Men ja, vad ska jag göra liksom? Jag har ju inget att luta mig mot överhuvudtaget idag, tyvärr. Utan jag får leva med det här. Det här rimmar ju med det vi har sett hittills. Hur det dels finns en ovilja att utreda biverkningar inom vården, men också att det finns en okunskap kring något som borde vara en självklarhet. Normalt sett, vi har ju Nürnbergkonventionen och sen kommer Helsingforsdeklarationen som reglerar forskning på människa. Och det ska alltid vara frivilligt. Och det tar 10-15 år att utveckla ett läkemedel, ett vaccin. Här gick det på 1 år, knappt 1 år. Och det går igenom en massa olika studier, fas 1, 2, 3 och 4. Och man vet att även när det gjorts rigoröst så har vi ofta inte någon hum om biverkningar för längre än första kanske 6 månaderna eller någonting sånt. Långtidsbiverkningar vet vi väldigt lite om. Och vi vet att de där första 10 åren med ett nytt läkemedel, då måste vi vara noggranna med att rapportera biverkningar. För det är då vi får kunskap om det. Och en del läkemedel dras in fast de har gått igenom den här rigorösa granskningen. Och vi har haft skandaler. Även de senaste 20 åren. Vi också var en sån skandal som gav hjärtinfarkt och hjärtdöd i USA. Så, och då är det här rigorösa. Men, och då så har vi vaccin som är en egen entitet jämfört med läkemedel. För läkemedel ger ut när någon har en manifest sjukdom och har symptom från någonting. Det kan vara cancer, lunginflammation eller vad du vill. Vaccin är förebyggande, ger man till helt friska människor. Då tolererar man inte biverkningar alls i den omfattningen. Och för att göra ett exempel var att när man hade 1976 så kom det ett vaccin mot svininfluensan i USA. Och man vaccinerade hela befolkningen. Men den drogs tillbaka efter några månader. Och det var för att man misstänkte att ett antal personer, det rörde sig om mellan 50 och 100 någonting sånt, kunde få en allvarlig neurologisk sjukdom som heter Guillain-Barré. Då drogs allting in. Man hade ändå ingen som var död. Man tog fram ett annat, jag tror det var rotavirusvaccin, eller det var ett vaccin mot barn för 20-tal år sedan. Där var det några som fick en sorts tarmsjukdom av något slag, ett antal barn. Det var inte hundratals, det var 2-siffrigt tal. Drogs tillbaks. Här i världssystemet i USA och deras biverkningssystem så hade man alltså flera 100 anmälda rapporterade döda första månaden. Man gjorde ingenting. Det är bedrövligt faktiskt, på riktigt. Jag känner mig otroligt sviken alltså, faktiskt. Jag ställde upp på vaccinet. Jag trodde på vaccinet och så fick jag ta smällen själv liksom. Det känns sådär, jag vet inte. Det är sorgligt. Om vi tar och tittar närmare på de här Pfizer-dokumenten som kommit på tal då. Vad kan vi hitta i dem? Det här är alltså dokument med kliniska data som Pfizer och FDA ville dölja från allmänheten i 75 år framåt. Men som alltså släpptes genom ett domstolsbeslut i Texas i början av 2022. Men det är ju tusentals biverkningar som man pratar om tidigt stadium. Och det här såg man i förstudierna. Och
Det har gjorts fantastiska analyser av den där, bland annat en kanadensisk organisation av läkare. Och de kan konstatera att antalet döda i vaccingruppen var 20 och antalet ovaccinerade var 14. Så redan där släpper man aldrig någonsin ett vaccin eller en medicin som dödar fler. Det är så självklart. Man ser tidigt, man kan ju också se, fast personer inte, de gravida var exkluderade i studierna, så var det en del som var det i alla fall. Och man ser att det är jättemycket skador på gravida och på foster som finns i studierna. Det här borde inte ges till en enda gravid. Vi ska ju normalt sett inte ge mediciner alls till gravida. För kvinnans ämnesomsättning nedregleras, för annars skulle hon stöta bort fostret, för hälften av fostret är pappas gener. Och vi stöter ju bort det som är främmande i kroppen. Så att det är ett helt annat immunsystem en gravid kvinna har. Och då ska man vara extremt försiktig med alla mediciner och alla vaccin. Här dundrar man bara på. Här kommer det alltså fram att de här studierna på gravida som saknades i produktbladet initialt i själva verket doldes för allmänheten. Av 270 mödrar var det 23 som fick missfall och man påvisade vaccinöverföring genom moderkaka i 146 fall. Och här hittar vi även hela listan med alla de här misstänkta, okända, allvarliga biverkningarna som man såg. Listan är väldigt lång. Och det här handlar alltså endast om en intervall på 3 månader. Här hittar vi också autoimmun encefalit som Ulf har diagnostiserats med. Minnesförlust. Vi hittar även myokardit och hjärtinfarkt och även sepsis. Det var dessa biverkningar som Läkemedelsverket fick rapporter om bara 2 månader in i vaccineringen. Och man visste alltså tidigt om de här hjärtsjukdomarna som nu drabbar unga runt om i samhället. Men man ville absolut inte att du skulle veta. Och de bygger helt enkelt på den här röda spiken här som binder till receptorn. Har man antikroppar mot den på det här sättet, då kan ju inte virus binda och infektera celler. Så det är grunden för i princip alla vaccin som just nu håller på att tas fram. Så antingen kan man ge det som ett protein eller så kan man ge genetiska koden, det vill säga ett genetiskt vaccin, så man får in genen för spike-proteinet i våra celler och då blir våra celler fabriken för det här viruset. Vaccinproteinet. Det här är tänkt fel från början därför att virus, det fungerar för bakterier med antikroppar men inte för virus. Det är en annan sorts immunitet, ett T-cellsimmunitet som kommer liksom direkt. Plus att man gjorde ett vansinnig grej. Det var att använda spikproteinet som ju sitter utanpå cellen. Men eftersom cellen muterar hela tiden så har ju vaccinet varit mer eller mindre värdelöst när det har muterat, vilket man visste. Och man har också gynnat mutering genom att vaccinera. Och genom att ha restriktioner. Så man ju bara... Man borde, om man skulle gjort det här, tagit ett protein som är liksom från kärnan, viruset från inne i kärnan. För de förändras inte. Då hade man kunnat få en längre immunitet. Kan det verkligen stämma det Sven säger? För att få svar på det så återkommer vi igen till Matti Sellberg på Karolinska. Matti som även är grundaren och sitter i styrelsen för Svenska vaccinfabriken som också är kopplad till Karolinska. Han har varit den främsta experten i media de senaste 3 åren när det gäller de här mRNA-sprutorna. Han är i princip den enda som har fått komma till tals. Han har poängterat gång på gång att de är säkra och väldigt effektiva. Och han har uppmanat dig att ta dem. I en artikel från Karolinska daterad 8 juni 2023 så kan vi läsa att Matti är aktuell med att ta fram ett nytt så kallat DNA-baserat vaccin mot covid-19. Han förklarar.
Dagens covid-19-vacciner riktas mot så kallade spikproteiner, kallas också ytproteiner hos viruset. Spikproteinerna är ett slags enterhakar som viruset använder för att kroka fast i kroppens celler och starta en covid-19-infektion. Därför är det effektivt att bygga vaccin mot dem, men också problematiskt eftersom det är en del av viruset som lätt muterar. Vilket gör vaccinet verkningslöst. Sven Roman har alltså rätt. Betyder detta att allt, precis allt, var en enda stor lögn? Dels visste man ju om de här biverkningarna som man försökte dölja i 75 år. Men även att vaccinet var verkningslöst. Det enda man inte har koll på, det är de här långtidsbiverkningarna. Hur kommer det sig att de här så kallade vaccinen fortfarande finns ute på marknaden? Man uppmanar till och med äldre att ta dem 2 gånger per år i samband med den vanliga influensavaccinationen. Varför är det knäpptyst från myndigheter och media när anmälda misstänkta biverkningar till Läkemedelsverket är uppe i över 100 000? Hjärtinfarkter och myokardit ökar bland unga friska människor, något som är erkänt som biverkning och har skrivits in i bipacksedeln. Men resten då? Alla de här okända allvarliga biverkningarna som finns i dokumenten i de kliniska studierna. Och människor runt om i samhället som upplever sig sjukare än någonsin med massor av konstiga symptom med direkt koppling till vaccination. Vårdpersonal, läkare och sjuksköterskor har slagit larm i flera års tid nu. Vi har både läkaruppropet och sjuksköterskeuppropet i fronten med sammanlagt över 2000 underskrifter från vårdpersonal runt om i landet. Hur kommer det sig att det är jag som måste göra den här dokumentären? Varför är det inte public service som utger sig för att vara opartiska som har gjort den? Vi har fortfarande skygglapparna på här. Det är inte öppet att prata om det. Jag förstår inte riktigt varför. Jag har jättesvårt att förstå det. För den som tror att man inte kan få biverkningar av detta vaccinet lever ju i någon fantasivärld. För det kan du få av vad som helst. Så varför inte av detta? Så jag tycker att vi måste kunna ha en öppen, ärlig dialog om detta. Det går inte att försöka dölja det för att jag finns. Och det finns andra som mig. Och vi behöver hjälp. Vi behöver stöd. Alltså det är så mycket som... Man kan inte bara låtsas som att vi inte finns. För jag kommer aldrig ge mig. Jag kommer aldrig ge upp. Jag kommer aldrig låta dem sopa mig under mattan. Det är mitt liv vi pratar om. Jag tror att alla innerst inne känner att det har varit mycket som har varit galet under pandemin. Det har varit mycket som har varit galet med vaccinen. Jag skulle önska att de litade och vågade tänka de tankarna vidare. Inte censurerade sig själva. För det är det som sker. Och jag tänker på min läkarkår. Jag är övertygad om att jättemånga av mina kollegor fattar precis vad som har hänt. Men de tiger still. Vad var det i Pandemrix som det hette? Vad var det som orsakade narkolepsin? Vi vet ju att i vissa åldersgrupper så ökade risken väldigt, väldigt mycket. Men vet ni vad det var i vaccinet som orsakade narkolepsi? Här pågår ju fortfarande forskning. Vi vet vilka grupper som har drabbats och vi vet under vilka förutsättningar de har drabbats. Men det var ett långt svar igen. Vad är svaret ja eller nej på frågan om ni vet vad som orsakade det? Det är ju... I slutändan så måste det ju vara läkemedelsmyndigheterna och de som bedömer säkerheten på olika vacciner som talar om för oss, för att det måste vi ju luta oss mot. Men är inte svaret nej? Man vet inte vad det var exakt i det här vaccinet som orsakade narkolepsi. Man vet vilka grupper som kan drabbas och man kan alltså undvika att använda det här vaccinet på de grupperna.
Jag tolkar det ändå som, och de flesta andra tolkar det som, att man inte vet exakt vad det var som orsakade narkolepsin. Hur ska du få någon att vilja ta det här vaccinet? Genom att ge befolkningen, personerna, all en väldigt bra information. Vad säger du till de narkolepsidrabbade och deras anhöriga som tycker att ni inte tar deras lidande på allvar? Vi tar deras lidande på väldigt stort allvar, men vi tar också vårt uppdrag att se till att vi har ett skydd inför nästa pandemi. Vi tar vårt uppdrag att se till att Sverige har tillgänglighet till ett bra vaccin vid nästa pandemi. Var fanns den här journalistiken där vi ställde myndigheterna mot väggen under covid-19-pandemin? Under utrullningen av de här nya mRNA-vaccinen som för första gången testas på människor. Och var finns den idag? Och hur ser egentligen den här risk-nytta-bedömningen ut när vi har alla de här korten på hand? Var det värt det? Vad var det egentligen som hände de där åren? Och när ska alla de inblandade stå till svars? När ska Per, Ulf och Emma och alla andra som har drabbats av de här sprutorna få upprättelse? Men viktigast av allt, hur kan vi förhindra att något sånt här någonsin händer igen? Jag kavlar upp, inte bara för min egen skull, utan för andras skull. Jag längtar efter mamma. Vem kavlar du? Jag kavlar upp. Varför kavlar du upp? Jag vill att kavla upp för min hälsa, min familjs hälsa. Varför kavlar och du folk från utsatta områden som inte har fått rätt information om vaccinet. Jag kavlar upp. Jag kavlar upp. Jag kavlar upp. Vi kavlar upp armarna. För alla familjer. För att fler familjer ska få Ja, den som jobbar med källkritik har haft fullt upp sedan coronaviruset kom. Men om ni tror att det är mycket nu, vänta bara tills det kommer ett vaccin. Och vad tänker du att när många människor säger jag blir sjuk fast jag vaccinerat mig både 2, 3 och 4 gånger? Har man anledning att vara besviken på vaccinen? Jag tycker vi har anledning att vara väldigt glada och tacksamma för att vi har vaccinet. Verkningsfulla vaccin i vården, det är ju något av det vackraste vi har i världen skulle jag säga. Och redan nu. Nu får du släppa verkligen. Ja. Nu då, för sen kommer inte bli någon guldstjärna sen. Nej, jo. Okej, gå fram. Utan så vikten på lite höft. Ja, precis, exakt. Så vi går. Jerusalema ikayalami Inte bara för att lagen säger det, utan för att samvetet säger det. Följ Folkhälsomyndighetens råd. Leta inte kryp. Hej, mitt namn är Tobias Hetala och det är jag som har gjort den här dokumentären. Jag hoppas du tyckte om den och jag hoppas i så fall att du delar den och sprider den så att så många som möjligt blir medvetna om det här problemet, den här skandalen. Och jag hoppas så många som möjligt börjar prata om det här öppet, för att annars kommer ingen förändring ske. Följ gärna den här kanalen, Se inte detta, och kolla in hemsidan seintedetta.se. Jag kommer fortsätta att lägga ut material, bland annat segment som inte fick plats i dokumentären. Ett ganska långt segment om post-covid kommer att komma upp framöver. Jag kommer att lägga ut fristående intervjuer med vaccinskadade. Jag kommer att fortsätta åka runt i Sverige för att göra de här intervjuerna. Och jag håller just nu på att översätta den här filmen manuellt till engelska, så att den kanske även får internationell spridning.
stort tacksam för alla delningar och spridningen av den här filmen. Och jag är väldigt tacksam för alla gåvor. Minsta lilla hjälper mig jättemycket i det här arbetet. Om du vill ge en gåva så finns det information i beskrivningen under videon. Så följ gärna kanalen och tack så mycket. Ta hand om er där ute.